God morgon och välkomna till en ny dag, en ny film. Jag är ganska exakt 140 mil hemifrån just nu och strålande solsken. Jättefin start på dagen här. Dock är det bara 10 grader eller något sånt här. Jag är ju högt uppe i bergen. Detta är ju skidort egentligen. Och som introvert som mig så är det helt perfekt. Åka till en skidort så här års får man vara helt ensam. Så jag har nog varit enda gästen på det här hotellet. Men nu sätter vi kurs mot Ungern. Let's go. Allt är helt blött av morgondag. Kör vi små vägar som jag har tänkt att göra så har vi typ 4 timmar, 3 timmar 49 minuter till någon byhåla typ några mil innan gränsen till Ungern. Så jag bara tryckte på den på kartan och så kör vi, så får vi se vart vi hamnar. 11 grader visar termometern på hojen. Men vi är högt upp också. Vindarna som kom i ansiktet här när jag har visiret uppe är iskalla. Undrar hur fan det ska bli att köra hem sen. Här kan vi snacka kurviga små bergsvägar. Rätt goda potthål här också. Ja, här får jag ju inte köra så gör det ändå. Men det var fan äntligen lite grusväg från all jävla motorväg. Jag har legat och plöjt. Nu så undvika all form av motorväg och större vägar hade jag tänkt hela vägen ner genom Europa här nu då va. Men vi får se. Jag försöker vara väldigt försiktig med vad jag lovar och säger för det kan ändras direkt.
Fan vad fint att bo så här. Helt otroligt. Jag går ut på morgonen och bara ser de här bergstopparna. Jävla schysst offroad-bil. Han hade någon missat patrull eller något. Alla har offroad-bilar. Himla trevligt folk, slovakerna i alla fall. Jättetrevliga. Alla hejar på mig när jag kommer och kör så här. Dock så, och jag har inte stött på typ någon som kan någon form av engelska. Verkligen ingenting. Alltså inte ens hello. Liksom du säger hello. Man bara tittar på det som ett jävla frågetecken. Nu har vi kommit ner till någon byhåla här. Jag åkte förbi ett Lidl. Och jag har fan bara kört alltså kanske en halvtimme eller någonting från att åkte. Men det har alltid gått att starta dagen med typ två timmar på hojen. Det är typ så här en tanke eller sådär. Och så kan man sträcka på sig så här. Men jag tänkte fan så att det missar chansen när jag åker förbi. För väskan är tom. Jag har ingenting. Så jag hade tänkt att köpa lite vatten och något att äta lite sådär. Så jag är nästan lite stolt över mig själv. Jag klarade en självscanning på Lidl. På slovakiska. Det är fan inte illa pinkat. Jag får inte säga något annat. Köpte vatten. Några monster. Lite godis. Lite kakor. Och så hittade jag några sådana varma pizzabullar. Perfekt frukost. Jag har kommit ner från bergen lite. Vi ser dem uppe borta i fjärran där nu. Det gör sån skillnad på temperaturen bara om man kommer ner. Det var jävligt skönt uppe. Och med de här tjocka MC-kläderna och fryser jag ingenting. Liksom. Och jag har ju mjukisbyxor under och så en hoodie och en t-shirt. Så jag kan köra i 10 grader tror jag utan att behöva frysa direkt. Sen har jag med mig sommar-MC-kläder i en av sidoväskorna. Så jag får byta om till när det blir lite varmare neråt. Kanske idag. Om jag tar mig hela vägen till Ungern. Men vi får se vad som händer. Väldigt trevliga vägar att köra på. Sjukt fina omgivningar och inget säger något om. Och mycket nere i de här länderna, Italien, liksom Kroatien och sådär. Det är sådana här vägar i den här storleken. Typ Bosnien är typ den största vägen jag körde på i Bosnien är typ så här stor. Och det är oftast 90 och så hamnar man bakom en eller två lastbilar och så kan man inte köra om dem. Och det var med min CF-motor. Och det blev lite tröttsamt. För jag hade inte kraften att kunna göra en omkörning på en sån här väg till exempel. Här är det ju busenkelt. Du pytsar ju förbi de här som det vore ingenting. Vi har en jättefin väg här framför oss nu. Den går så här. Så det ska bli kul.
Skåpbilen har nog kört den här vägen många gånger. Helvete vad han kör. Jag kör som en dåre, han kör jättefort. Och sådana situationer är skitjobbigt för man tycker själv, jag kommer på motorcykel här, han håller bra hastighet, jag hänger på honom. Och sen helt plötsligt så bara kollar han i backspegeln och bara, fan ligger motorcykeln där. Då kör han in till kanten, eller oftast gör de det, och så släpper de förbi en. Och då måste du köra fortare än vad han gör sen. För att annars så ligger du och bromsar honom. Eller förstår du? Då får du den skåpbilen eller den bilen i arslet. Och då blir man stressad och så känner man bara, fan nu måste jag ju gasa på här. För nu släppte han ju om mig för att vara snäll. Och nu kan jag ju inte ligga och vara en stoppkloss för honom. Så hitta en bil som har, eller en lastbil eller vad fan var som helst som du tycker har lagom hastighet. Och så lägg den med rätt bra avstånd bakom honom. Så att han förhoppningsvis inte släpper förbi dig. Men det är ju inte mer än att man blinkar och stannar bara. Men det har varit ut för många gånger. Man hamnar bakom någon och så är de snälla och släpper förbi en. Och sen så kollar man i backspegeln så ligger de där, fan du vet. De man köra som jävla dåre. Halv tank. Det känns som att det är lika bra att fylla på. Hey cardio, music off. Ser fan precis ut som i DC. Lämna en kommentar om ni spelar DC. Jag spelade jättemycket DC ett tag, men vi gjorde ett misstag, jag och Johan, vi har spelat, jag vet inte, alltså mycket. Och vi började bygga vårt liv och bas på en privat server. Och vi hade, ja ni som spelar DC förstår ju vad jag menar, men vi hade liksom så här typ 4 lastbilar och typ 6 vanliga bilar. Och vi hade liksom typ kanske 10 utrustningar av allt top notch. Så här, vi hade allt. Liksom, vi var kungar på den servern. Vi var så stora så att det var inte ens någon som vågade försöka raida våran bas. Men ja, skitsamma. Sen blev det en uppdatering och den privata servern lades ner. Och då har jag och Johan suttit i för många timmar och investerat vårat liv. Så får se om vi orkar börja om på en ny server igen. Det är så jävla likt DC här. Chernarus kartan i DC, jag tror den är gjord från en del i Slovakien eller Tjeckien är det nog förresten. Och därför det är så likt, husen är så lika. Ni som inte spelar DC tänkte bara shit vilken nörd.
Det huset har inte sett ett sånt i DC. Det finns säkert konservburk där inne. Kanske en vattenflaska. Och de här husen har vi i DC också. Det finns aldrig någon loot i dem. Landskapen och vägarna åker omkring i Slovakien så här är top notch. Jag har ju inte gjort någon favoritlista, men det är så fint att köra omkring här. Men det är väldigt så här nedgånget och det är mycket typ, jag vet inte vad man säger, uteliggare eller alkoholister eller så. Jag vill ju aldrig prata illa om något land eller sådär, men jag pratar ju bara eftersom mina egna ögon, det jag ser när jag är ute och kör så här. Jag har säkert sett 20 stycken idag som redan varit så här kalaspackade som går ut med gatorna så här. Och klockan är 11:15. Unge stod och vinkade åt mig. Och jag brukar alltid när jag möter polisbilar brukar alltid heja så här, hej. Typ så här, jag vet inte varför, det är bara någon jävla grej jag fått för mig. Och de brukar faktiskt alltid heja tillbaka, men hittills har ingen gjort det i Slovakien. De tjänar kanske dåligt så de är sura i polisbilen där. Och fula polisbilar med vita och gröna. Jag såg någon innan som var faktiskt riktigt jävla fet. Den var typ svart. Jag vet inte, det kanske inte var någon vanlig polis. Kanske var någon superpolis eller någon annan. I Italien var det riktigt feta snutbilar. Så nu börjar det ett bergspass här igen. Och ett bergpass är ju att du åker över eller runt ett berg eller vad man ska säga. Jag har kört många sådana här idag och är så jävla fint att glida omkring så här. Och de här mittemellanvägarna, detta är ju mittemellanväg kallar jag det för. De är jävligt fina, jättefina asfalt och så här. Sen kan man ju välja vägar som är lite mindre. Om du väljer typ kurviga vägar eller sådär i GPSen. De är riktigt dåliga. Fanns supermega potthål och rullgrus i kurvorna och allting. Här kan man glida omkring. Fy fan. Jävla kul. Så de är ute och vandra. Det är något jag aldrig skulle göra. Jag skulle behöva. Fan, jag helvete vad fint. Oh, så går det ner för här nu igen. Det är som en berg- och dalbana. Det är kul i Rumänien sen. Där ska ju de Europas absolut bästa motorcykelvägar vara. Det så blir jävligt roligt. Jag har lite förutfattade meningar om Rumänien eller sådär. Så jag är lite rädd för att åka dit. Men det är bara förutfattade meningar säkert. För rumänerna är jättegästvänliga och skitsnälla. Det är bara att de man kanske har stått på hemma i Sverige, kanske inte guldkornen eller vad man ska säga. Det blir ju lätt när man åker så här att man träffar på en idiot i ett land och då blir det att bara, fan det är ett jävla skitland. Bara för då
drar den personen ner hela jävla landet. Men de jag har träffat och pratat med i Slovakien har ju varit verkligen supertrevliga, jättegästvänliga. Förutom typ zigenare, sånt som har sprungit och jagat mig. Det finns till och med på film från förra säsongen. Och sen kanske man inte får säga zigenare, jag vet inte. Men inget illa ment om man inte får säga det, jag vet inte. Jag är gammal, jag hänger inte med vad man får säga och inte säga. Jag menar aldrig något illa om jag skulle säga någonting. Det går som en jävla raket har jag. Vad är det här för något? Det var kul att gjort någonting idag. Om jag åker förbi någonting roligt. För jag har bara kört. Och det är det jag tycker är kul. Men jag hade velat gjort någonting. Det var kul att se om vi åkte förbi någonting man kan stanna och göra. Se om vi kan få bort chicken stripsen på däcken också. Och det är också ett problem. Det är mina däck. De var sprayans nya när jag åkte, men som jag sagt i tidigare avsnitt så den här resan skulle inte bli av. Detta var bara en ren impuls. Och jag köpte den här hojen och så köpte jag nya däck och då köpte jag 50-50 däck. Och det är ju 50% grus, 50% asfalt. För jag hade tänkt att köra lite Trans-Euro Trail med den här hojen hemma i Sverige. Och då behöver man lite grövre däck och ett 50-50 däck på en sån här hoj är typ, det är ganska bra att TT en del vill ha kanske 70% grus och 30 asfalt sådär. Men och sen så blev det impulsbestämt att jag bara åkte, så nu har jag ju fått åka med 50-50 däck och de är jävligt grova. Det är inte ett rent asfalt, alltså det är ju inte gjort för asfalt. Jag skulle ha haft kanske ett 70 asfalt, 70-30, så 70 asfalt, 30% grus på den här hojen på en sån här resa. Så mitt bakdäck efter typ bara ett par 100 mil är nere på typ 50%. Så jag kommer inte komma hem på det här bakdäcket, det kommer ta slut. Så jag kommer behöva byta däck någonstans också. Så det får bli när jag kommer till något hotell eller någonting och sitta och ringa runt till några länder i förväg. Så jag kan hitta någon MC-verkstad så jag kan beställa hem ett däck till mig eller så kanske ha hemma så de kan lägga undan ett däck så bara få gå och byta bakdäck. Och det är så mycket vrid i den här hojen och de här däcken är ganska mjuka och det blir ju att man går sig på lite ur kurvorna så här liksom så man äter upp däcket jättefort. Och Kent så jag faktiskt fick däcken av K-Cycles i Harbo. Han sa att typ 500 mil kanske jag kan köra på det bakdäcket beroende på hur mycket man vrider på gasen. Kör man bara grus och skog så håller de kanske längre, men på asfalt så tar de slut fort. Så det är lite läskigt när det blir blött ute och asfalten kanske kan vara hal, för jag har ju inte så mycket kontaktyta mot asfalten med de här dubbade däcken. Så man får ta det väldigt försiktigt. Sådana här ställen är ju helt totalt livsfarligt att komma så här med motorcykel. Man vet aldrig. Pizza. Nej, jag åt det till frukost. Jag satt den och krökade redan. Hemskt att se.
Jag trodde jag höll på att bli knäpp först, men de ropar ut något meddelande i högt. Det sitter högtalare på, där ser ni på den stolpen där. Över hela området. Jag tänkte, vad fan är det jag hör? För det är högt också, för jag hör det genom musiken och spelar och genom mina hörselkoppar. Undrar vad det är för något. Jag förstår ju inte ett ord liksom. Aldrig varit med om innan. Då bönutrop har jag ju varit med om att ropa ut så, men detta var inget bönutrop. Någon kärlek som kacklar av något. Nu är det äntligen dags att ta av sig den här tjocka MC-jackan och eventuellt byxorna också och byta till sommar-MC-kläder. För nu är det 26 grader och solen bara steker på så jävla gött. Fin utsikt här med ett jätteslott i bakgrunden om det syns. Och ett helt slott. Det är ett helt slott. Det är sjukt, det är bara massa slott överallt. Detta är inget speciellt dyr MC-jacka, men den känns bra. Den känns riktigt rejäl. Men den har bokstavligt talat noll vind igenom sig. Och det är skitbra när det är kallt och regnigt. Man kan öppna på axeln här och få ett litet nät. Men det är liksom, det gör ingen som helst skillnad att åka med de här öppna. Så den är varm och skön och känns säker och rejäl, men nu så det blir gött att byta om lite. Man måste ha liksom typ ett underställ eller mjukiskläder under de här byxorna och jackan, för det andas ingenting och det är som ett galon på insidan. Så det är liksom det klibbar fast direkt kläderna alltså mot huden. Så kan du inte gå, sen så blir det helt stel som en robot för allt sitter fast. Jag tänkte jag ta på mig de här nya kläderna över det här nu. Så slipper jag göra om hela packningen. Så, sommarkläder, sommarhandskar. Let's go! Jag råkade ta en fel avfart för skärmen håller på att vrida och vända sig så här hela tiden. Så jag såg inte vad fan jag skulle. Hamnade mitt in i värsta trafikkaoset här nu. Bara för det i något ställe. Jag vet inte ens var jag är någonstans. Ja, fint. Jävligt mycket folk ute, mycket bilar. Klockan är 12:30 med det kanske är lunch. Eller något. Köpcentrum. En Cybertruck där. Den första Cybertrucken jag har sett i verkliga livet. Jag har precis stannat och tagit en liten bensträckare och studerat kartan lite, och till min förvåning så är det bara 2 timmar 18 minuter 13 mil till Baltasjön i Ungern. Så jag slog in det på GPSen. Så får vi se om vi hittar någonstans att bo där sen och sådär. Börjar med att åka dit. Klockan är inte sådär jättemycket än, eller klockan är bara 22.
följer med infödingen här fan. Halv tank, då fyller vi 29 grader, strålande sol. Så jävla gött. Det är inte långt kvar till Ungern här nu heller. Har de bara 95 eller? Ja, skitsamma. Nummer 14. Hey cardio, radio off. Hi, number 14. Okay. Yes. It's okay? Yes. Thank you. Testing. Jag har precis bytt batteri. Jag är inte säker, men jag tror fan den här ån eller floden eller skiljer Slovakien och Ungern åt. Jag tror vi är Ungern nu. Om det inte kommer en till flod längre fram, jag vet inte fan. I don't know. Nej, det var inte den floden. Och det är inte denna heller. Men det kommer till här framme nu, ser på kartan, och där är gränsen. Där är bron. Här går gränsen. Ja, välkommen till Ungern då, gott folk.
Ser helt annorlunda ut bara man kommer över. Alltihop ser annorlunda ut. Luktar annorlunda med. Då får man jävla ha tungan rätt i mun. I Ungern så ska man äta korv, har jag fått höra. De gör ju bra korv i Ungern, tydligen. Så det blir spännande att se vart man ska bo någonstans i natt. Jag har i alla fall lite till att ge då. Det blir bättre med röven varje dag, för det är ont att sitta på sadeln, men idag har inte varit alls farligt, och idag har jag suttit många timmar på den här hojen. Jättemånga. Ser ni de bollarna som är i trädet? Det är som massa stora skorpon där uppe till höger. Det är parasiter. Det är jättemycket stora. Ni ser alla. Jävlar vad stora. Det är parasiter. Det är mistel. Jag får lära mig sådär. Jädrar vilka stora. Kolla. Här hade jag inte jävla ordning om. Fick jag lära mig på den där utflykten vi var på i Kroatien med den här guiden. Det är parasitväxter. Ser ut som fågelbon fast. Det blir en helt annan liksom biotop, eller man säger bara man kommer ner här nu. Nu är det 30 grader. Nu svalkar inte ens vinden längre, men fan, jag klagar inte, det är riktigt gött. Det var typ 50 grader när vi körde igenom här sist. Och Ungern hade jag tänkt att ge lite extra tid, tror jag. Jag ska inte stressa igenom det här landet i alla fall, utan nu ska jag nog slå av på gasen lite. För nu har jag kommit ner i värmen, och förra året så mötte jag upp Tom och vi skulle till Kroatien, så det enda jag fick se av Ungern var motorväg. Och vi var duktiga och köpte vignetter och allting, och sen fick jag läsa idag bara att man behöver inte vignett för motorcykel på motorvägen. Bara bilar och lastbil. Jädrar vad fint det var alltså. Det är som man är i ett naturreservat och kör. Jag har bara en timme kvar till den där sjön, och finns garanterat boende där. Kolla där. Det finns ju mycket som helst att välja på typ. Så jag kör väldigt lugnt och sakta, bara ligger och pluttrar fram här och typ kolla på naturen, för det var helt sjukt. Jag börjar bli lite trött och sliten med nu. Det har varit en lång dag. Jag kör som i en tunnel av träd. Kom 2 sportmotorcyklar här och kör om med något så in i helvete. Jag kör som i en tunnel av träd. Och så kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med något så in i helvete. Och kör de med
Detta är nog en populär åka fort på motorcykelväg. Så jag tror. Fin asfalt också. Men det var nog inte första gången de hade kört den slingan. De har mött mycket motorcyklar här nu. Jättefin väg framför mig här när vi ser på kartan. Helt otroligt. Första lilla staden i Ungern jag åker in i. Eller samhälle eller vad fan det är. Vilket jävla slott. Shit. Så jävla mysigt och fint. Det här fick jag inte se sist. Så jag åker till den här sjön och hittar ett boende. Och så kollar lite Google Maps och ser vad det finns för coola grejer runt omkring här. Hoppas det finns något någon militärbunker eller något sånt här häftigt man kan åka och kolla på. Jag tycker det är kul att gå på museum och sånt också, men det är inte riktigt samma sak. Övergivna stora fabriksbyggnader och militäranläggningar och bunkrar och sånt, det tycker jag är intressant. Övergivna hus överlag. Ja, nu ser man sjön här nere. Den var stor. Jag tror jag läste bara någonting på Google Maps där. Det var typ Centraleuropas största sjö. Men inte Europas största sjö. Här låg ett hotell jag såg på Booking. Fast jag har inte bokat den. Jag tänkte jag skulle gå och kolla hur fan man parkerar, hur parkeringarna och sånt ser ut. Jävlar. Så han har precis varit inne och bokat, eller jag bokade i mobilen med Booking-appen. Och astrevlig personal, pratar skit på engelska. Hur bra som helst. De har restaurang också där de gör riktigt feta hamburgare. Så går jag äta den här snart.
Jag är jättehungrig nu. Men först så jag konkar upp den här jävla väskan till hotellrummet. Shit vad varmt det var. Han hade satt kaninöron på hjälmen, såg ni det eller? Vi får väl ta en liten sightseeing och gå ner och kolla på den där vattenpölen som ligger där nere som så himla fin. Helt sjukt att bara på några dagar har man gått hemifrån kallt och regn till det här. En park med en gubbe. Vattenfontän. Eller dricksvatten eller något. Man kan fylla på vattenflaskan. Känns som vilken strandpromenad som helst. Typ i Spanien, fast att vi är mitt i Ungern med en stor sjö. Här blir svettig av att bara gå. Det är bra att jag får röra på mig lite. Så, här är vattnet. Bevis på att jag har varit här. Det är helt grumligt och äckligt. Jag är ingen badare av mig. Jenny sa att om du inte hoppar i och badar så är du efterbliven. Är du ändå där, men jag vet inte om jag vill bada så. I don't think so. Det är jävligt långgrunt. De är jättelångt ut och det går bara till midjan. Jag håller på att fiska här borta. Ja, nu blir det en hamburgare här i alla fall till kvällsmat. Sen blir det bums i säng och en house tour har ni nog inte fått heller. Det blir irriterande musik. Den är nog copyright-fri i alla fall. Och den obligatoriska house touren såklart. Den får vi inte missa. Det kostade 51 euro. Och vet typ vad var det? 560 kronor någonting. Ja, 51 euro. Vi får räkna ut själva. Och då ingick inte frukost. Men du kunde parkera hojen var du ville inne på området här. Så det var bra. En del är så här väldigt så här strikta med sina parkeringar och sånt. Men här kan man parkera bra. Badrum. Badrum, dusch, toa, kylskåp, säng och så en ny fin AC. Duger för mig. Nästan för mycket för mig. Men ja, nu så jag fan gå och lägga mig. Jag är helt färdig. Fan skönt att slippa den här jävla musiken där nere. Den var riktigt jobbig. Och innan vi avslutar så tänkte jag att vi ska ta en kik på kartan. Nu är jag ju här. I Ungern. Norra änden på den här sjön. Och nu är ju den stora frågan vart jag ska ta vägen härifrån. Och det har jag inte bestämt än. Om jag ska åka raka vägen in i Rumänien här. Eller om jag ska åka ner Kroatien, Bosnien, Montenegro, Serbien, kanske besöka Kosovo och sen ta mig genom Serbien in i Rumänien. Och sen från Rumänien ner i Bulgarien här. Men
Jag vet faktiskt inte hur jag ska göra. Jag har sån beslutsångest. Och jag hoppades på att jag skulle hitta lite coola grejer och kika på här nu runt omkring den här sjön och i Bulgarien här. Men jag har inte hittat någonting sådär speciellt. Jag brukar liksom ta kartan och så brukar jag trycka på sevärdheter typ. Och så kommer det fram. Såna här röda pluttar. Och så brukar jag sitta och kolla på dem så här. Vad är det för något? Men liksom fan, det är typ bara skit. Det är bara en massa jävla skit här liksom. Bara ta någon random grej här liksom bara. Ja, en stig i skogen. Liksom. Och jag brukar sitta och söka på typ så här VV2 bunker. Och så översätter man bunker i Google Translate till ungerska eller serbiska eller vad det är på då. Så söker du på det och så jag försöker hitta lite militärbaser och sådana här grejer. Övergivna såklart. Jag har inte hittat någonting direkt här. Så det finns ingenting som håller mig kvar i Ungern. Jag hade hoppats på att jag hade hittat någonting som kunde stannat en natt till i Ungern. Men det blir nog att jag åker vidare imorgon. Men vart, det vet jag inte än. Och det får ni se i nästa avsnitt. För nu så avslutar den här. För att nu har den här videon blivit jävligt lång tror jag. Men det har hänt mycket idag. Och nu har jag bara gott grejerna framför mig. Men tack så mycket för att ni har kollat. Så syns vi i nästa video igen. Hej då! Långt in i skogarna någonstans i Haboland bor det en viking med skiftnyckel.